God eftermiddag, välkomna till Berlin. Det är dags för det sista finalpasset här. Och återigen är det damernas kväll. De svenska damernas kväll. Det började med Igelström på bröstsimmet. Guld både på 100 meter och 50 meter. Det fortsatte med Kammerling, världsrekord och guld på fjärilsimmet 50 meter. Och nu har Tessan, Therese Alshammar, också chansen att vinna guld på sin sprintdistans 50 meter frisim. Det är en av de första finalerna här ikväll. Och så här såg det ut igår kväll när Tessan var snabbast i semifinalen. Från ledarbanan var Alshammar kvick iväg från pallen i semifinalen. Efter halva loppet vid 25 meter kom den första och enda andningen. I försöksloppet simmade Tessan på 25-25. Semifinalen vann hon på en tid som var en hundradel långsammare. Men det var hon ändå snabbare än samtliga konkurrenter. Och det blir ledarbana i finalen om ungefär 20 minuter. Jag satsade på att simma både i försöken och semin för att vinna. Så jag skulle ha en ledarbana till finalen. Ibland har du ju strulat lite grann i försökslopp och till och med semifinallopp. Men det här är ju två stabila lopp. Ja, de är väldigt jämna båda två. Men jag har, det är alltid lite svårare att motivera sig till att simma en semi. Det är inte så mycket som står på spel. Så att, i finalen får vi se. Och då inte så mycket som står på spel. Ja, du menar i försöken då? Man vinner inga medaljer i en semi eller i försök. Det är bara det väl nu? Du får hoppas. Jag har lite att bevisa. Så jag hoppas att jag ska kunna ta ett guld och göra mig själv stolt. Är guldet det som är det viktigaste? Segertiden är inte så viktig. Nej, det kan jag ju inte säga. Just det där, jag har ju inga förväntningar. De flesta förväntningar på mig själv dog efter 100 frisim. För jag simmar inte alls så bra som jag hade velat ha gjort. Och inte ens i närheten av de tider jag trodde jag skulle kunna göra. Så att tiderna spelar en stor roll nu. Jag vill mest rädda mig själv. Delar du min uppfattning om att det ändå kanske krävs en segertid ner mot 25 eller strax under 25? Ja, det tror jag. Det tror jag. Jag satsar på att simma under 25. Therese Alshammar, 20 minuter ifrån den final som hon kan vinna. Den final som kan ge Alshammar ett guld i dessa Europamästerskap. Känner välkomna till Berlin. Det är dags för det sista finalpasset. Inga semifinaler utan rent och rakt bara ett finalpass. 8 stycken finaler. Först utan Panansi. 50 meter ryggsim damer. Panansi ska vi se lite senare. Hon ska simma i lagkappen. Damernas lagkapp. 400 meter medley. Där Sverige är i final. Vi har 4 finaler av 8 med svenskt intresse. Alshammar på 50 meter frisim. Nystrand i final på 50 meter frisim för herrarna. Och så Sverige i båda medleylagkapperna. Hålltider. 5:30 frisimsfinalerna. Både herr och dam. Cirka 6:15 damernas medleylagkapp. Det är medaljchans. Och så avslutningsvis före 6:30 herrarnas EM-final 4x100 meter medley. En intressant eftermiddag. Det kan bli en bra svensk avslutning. 9 medaljer så här långt. Och så då den första finalen för dagen med tyska ambitioner på medalj. Tyskland är ju i särklass bäst. Nina Sivanevskaya, Spanien, bana 4. Var snabbast i semifinalen igår, tangerade mästerskapsrekordet och kan vara ett hot mot Sandra Völker som står här. Hon tränade ju med Tessan under ett par säsonger i Hamburg. Var då Alshammar utvecklades till en världssprinter. Völker stod still, borde inte bra ta konkurrensen, men har simmat bra nu i ett par år och är ute efter ett guld. Louise Önstedt, Danmarks hopp, bana 6. Danmark har 10 finalplatser men ingen medalj. Önstedt har slagit 3 danska rekord här men vill ha en medalj. Amchennikova, bana 7, Ukraina. Och så rumänskan Mokano på en ytterbana. Hon är inte riktigt i form. Hon vann ju OS på 100 ryggsim och på 200 i Sydney. Här har det inte blivit några medaljer. 50 meter ryggsim. En längd.
Jenny Lind och Lisa Wendberg var med i försöken igår, var långt ifrån en semifinal. Beach, Tyskland, bana 1. Kappa, Italien, bana 2. Herasimenia, Vitryssland, bana 3. Men duellen kommer att stå på bana 4 och 5 med Rundstedt som en liten kandidat till en bronsmedalj. Fölker har världsrekordet, tillika Europarekordet. Kevan Eska har bana 4. Fölker har en ledning på sin bana. Bana nummer 5 öppnar väldigt bra. Leder efter halva loppet. Kevan Eska är 2. Rundstedt kan vara 4. Mokano går bra på en ytterbana längst ner i bild. Men nu kommer Sivanevskaya och det kommer att bli en målgång som avgör vem som vinner titeln. Fölker tappar ledningen. Sivanevskaya vinner på 28-58. 28-58. Nytt mästerskapsrekord för Spaniens ryskfödda Sivanevskaya. Inget guld på den här distansen heller för Fölker alltså. Rundstedt 4, 29-25, nytt danskt rekord, nytt nordiskt rekord. Men hon är en bra bit ifrån medaljplats, det ser ni här. Det är bana 3 som vinner bronset genom vitryskan Herasimenia. Fölker hade ledningen länge. Ska kanske vara tacksam över silvret. För det skiljer bara 500 delsekund till bronsmedaljen, det ser ni här. Rundstedt lämnar EM utan medalj. Den har gjort bra prestationer. Ingen tvekan om det. Mokano sist till slut. Rast på nästa final. Där skulle vi haft Mette Jakobsen med. Men Jakobsen ligger sjuk på hotellet. Detsamma drabbade Jakob Karstensen. Som strök sig då på morgonen från ett försökslopp. Över 400 meter medley. Karstensen tillbringade natten på sjukhus. Och nu är Mette drabbad. Det betyder att det blir lite omsidat. Oliveira. Portugal har hamnat på bana 1 istället för bana 8. Hon hade den sista finaltiden, 2.12.77. Nu kommer Vinogradova in, ryskan som ersätter Jakobsen. Mette skulle ha varit på den här banan. Där finns nu José Vives från Spanien. Den näst bästa spanskan i finalen. Jedrzejczak, polskan. EM2 före Kammerling och Sjöberg på 104 sim. Bana 3. Polskan vann i Helsingfors för 2 år sedan. Och så stjärnskottet. 16-åringen ifrån Ungern. Eva Ristov. Bana 4. Snabbast i semifinalen igår. Har gjort 2 lopp strax över 2.10 nu. Precis som Annika Melhorn, Tyskland. Hon har Europarekordet. Hon var VM2. Men hon har inte fått till det här. Utslagen på 400 meter medley. Bara 4 på 200. Nu har hon en chans till. En chans kvar. Garcia, Spanien, bana 6. Bronsmedaljör på senaste EM. Från Barcelona där VM går nästa sommar. På bana 7. Italienskan Francesca Segat. Och så bana 8 då, stand-in för Mette Jakobsen, Vinogradova, Ryssland. Glad före start. Ja, Melhorn har Europarekordet. Hon har Ristov där. Som första konkurrent och så Jedrzejczak det andra hotet. För start 200 meter fjärilsim.
fyra längder. Ingen svensk representation på distansen. Sara Nordenstam skulle ha summit, men fick startförbud sedan hon hade drabbats av sin ansträngningsastma. Ett par lopp, stora besvär. 28.79 är öppningsfarten på bana 3. Det är Jedrzejczak, Ryszkow på bana 4. Den andra gula ledarbanan är alltså Melhorn. Melhorn har nu tagit över ledningen. Jag tror att hon måste gå loss. För Ryszkow är stark i duellerna. Och Jedrzejczak vill vara med och stå som guldet, uppenbart. Jag tror att vi har de tre medaljörerna utkristalliserade på banorna 3, 4 och 5. Det är 100 meter. Inte långt över Melhorns Europa-rekord. Den är strax under 2.07. Ryszkow ligger emellan. Hon är en meter drygt, ja nästan en och en halv efter Jedrzejczak, som imponerar med ett jämnt tufft tempo. Melhorns simning ser inte riktigt ut som den framförallt gjorde förra sommaren och vann VM-silvret. Nej, tyskan räcker inte till. Det är Jedrzejczak som leder. Och Ryszkow är trött. Får inte Jedrzejczak någon schackningsperiod. Ja, nu har hon en ledning med en kroppslängd. Och Melhorn har problem med att hålla silverplatsen. Så nu attackerar Ungerns Eva Ryszkow. Det kommer att bli ett polskt guld. Det kan bli ett ungerskt silver. Och Tyskland får ett bakslag här igen. Bara en bronsmedalj för Melhorn. 2.05.78. Har ni sett? Det är ett nytt världsrekord. Oj, oj, oj. Jedrzejczak. Nytt världsrekord utav polskan. 18 år gammal bara. Melhorn av med sitt Europarekord naturligtvis. Jag undrar på att Ryszkow och Melhorn inte hängde med. Hon fick ingen schackningsperiod, Jedrzejczak. Tvärtom. Vi stryker världsrekordet som Susan O'Neill satte år 2000. Det var 300 delar bättre. Det här är det fjärde världsrekordet i dessa Europamästerskap. Kamelings inräknat. Fanansiks igår kväll också inräknat. Vilken start det här finalpasset fick. Precis på samma sätt som det blev igår kväll. 2.08.24 i silvertiden. Det är en stor seger för Jedrzejczak. Melhorn är på 2.09.37. Och bronsplats, det ser ni här. Garcia 4. Nästa final är herrarnas sprintfinal över 50 meter frisim. Och där har vi just det, Stefan Nystrand. Stefan, kort bana, många titlar. Nu är det lång bana. Är det svårare som du ser det? Ja, svårare och svårare. Vad ska man svara på det då? Det är väl lite annorlunda. Jag är bättre på kort. Tjäna på mina vändningar och streamline och sådär. Men långbana så är det ju mindre vändningar och då är det lite segare. Du, det är väldigt små detaljer, det har du berättat tidigare om. Just på 50 meter, det finns inga luckor för att göra misstag. Hur ska du undvika dem i finalen? Ja, nu i semifinalen så stressar jag alldeles för mycket. För då hittar jag inte riktigt min teknik. Och det är första 25 så vet jag att det ligger efter. Och det är sista 25 jag tar i kapp mer. Så nu märkte jag försöken. Så nu i semen så tänkte jag nu ska jag försöka vara snabbare och första 25. Och då stressar jag för mycket. Och
gick då pipan, då tappade jag allting typ. Men sen sista 25 så går jag upp i tekniken igen och simmar mycket bättre. Utan att övertyga var Nystrand trea i semifinalheatet på 22.66. Men det har han sjätte tid till final. 63 hundradelar sämre än Alexander Popov. Men inget fel på Nystrands självförtroende. Du, vad heter Europamästaren på 50 frisim om du ska få gissa? Stefan Nystrand. Nästa final är alltså sprintfinalen. Den första medaljceremonin gäller 50 meter ryggsim. Vitrysk brons. Vitryssland har vunnit 4 medaljer här, men inget guld. Rasimenia. Sandra Völker har ett lopp kvar. Ska jag simma? Jag har inte fått laget än, men jag förutsätter att hon ska simma det tyska medaljlaget. Hon är besviken, det syns. Hon vinner inget individuellt guld på hemmaplan. Även om hon är från Hamburg. Hon får nöja sig med silver. Det var Tysklands 19:e medalj. Nu alldeles nyss såg vi Melhorns brons. Det var den 20:e. Spaniens första guld. Nina Shivanevskaya. Från Ryssland från början. Bor i Torremolinos. Klubben heter Zabadell. Det här är hennes andra seger på distansen på Europamästerskap. Lång bana. Men i Helsingfors så var de alla ryggsimsdistanserna som blev inte här. Bara en. Spanisk nationalsång. Det är en härlig stämning i Schwimmers Blomhalle här i Europasportpark. Det är fullsatt, det är utsålt. Det var till och med så igår att bristen på biljetter gjorde att svarta börshandel på simning startade. Jag har aldrig hört talas om någonting liknande. Det fanns tydligen priser på 4-5 gånger det ursprungliga värdet. I tidens rapporter idag så hade det till och med kostat uppemot en 850 kronor att komma åt en dygrip. Arenan tar 4500 åskådare. Det är fullt långt borta vid simhoppsbassängen. Och många som sitter där borta har knappt möjlighet att se mycket mer än halva simpoolen. Folk står utanför arenan och tittar in genom fönster. Arenan ligger ju under marknivå, byggd på ett speciellt sätt. Trycket är väldigt stort och simningen har fått oerhört mycket publicitet i Tyskland den här veckan. Tyskland passar dessutom på att göra sitt bästa Europamästerskap genom tiderna. Det här är de 26 Europamästerskapen. Och det här är finalfältet i nästa final. Med Nystrand bland de stora grabbarna. Van der Horsenband, holländaren, bana 3. Popov, Ryssland, bana 4. Och så överraskningen. Och Lacken, Kiserowski, som var näst snabbast i semifinalen igår.
Popov har vunnit distansen 4 gånger. Från 93. Han är titelförsvarare. Men han tog stryk 99 i Istanbul. Då vann van der Hoorschönband. Och 22.06. Snabbare än så har van der Hoorschönband knappast aldrig summit. Jag vet tillfälle 22.03. Popov har varit under 22 sekunder vid flera tillfällen. Han har världsrekordet 21.64. Men har han snabbheten? 22.03 igår i semifinalen. Skaritsa Italien, bana 1 från Parma. Vismara, Italien, bana 2. Liten varning för honom. OS 4 på den här distansen. Och så fann den Hoorschönband som tog medalj på 50 meter på OS, som var VM 2 förra året, som har vunnit 2 distanser här. Han är ute efter en Grand Slam. Han är ute efter 3 titlar på 3 fristilsdistanser. Men Popov var alltså 4 tiondelar snabbare i semifinalen igår. Därför sitter han på bana 4. 22.03. Bosatt i Canberra i Australien sedan länge. Från Sverdlovsk. 2 meter lång. Från Warszawa i Polen. Kisirowski, OS 5. Han simmar ner mot till och med under 22 sekunder. Volynets, Ukraina, bana 6. En outsider. Och så Nystrand här. Ron Södertörn i Stockholm. Svenska rekordet är 22.31. Han måste ner under den tiden för att få en medalj. Sista man till final på 22.9, Peter Mankov, Slovenien. Nystrand måste få allting att stämma nu. Han måste komma iväg snabbt i starten. Han har haft lite problem med startpallen, han också. Och han får inte komma efter, för då skvalpar han bort. Och han får inte slarva med tekniken som han sa att han gjorde lite grann i semifinalen. Men guldet är nog vikt för någon av de här två. Van der Hoorschönband eller Popov. Nystrand alltså på bana 7, starten är hyfsad, han är snabbare i vägen Popov, han är snabbare i vägen van der Hoorschönband. Nystrand utan badmössa, men han är efter, han hänger inte med. Popov, van der Hoorschönband, van der Hoorschönband leder inte, det är Popov och så är det bana 5, Kisirowski. Kisirowski, ska han vinna? Före Popov och van der Hoorschönband. Ja, 22-18, Pols seger igen. Nystrand 6a. Kisirowski. Vilken sensation. Men också vilken beskedlig segertid. 22-18. Van den Hoge vann 4, Popov 5. Kan det stämma? Så står det på tavlan nu. Men såg det ut så i målgången? Jag tyckte Popov var 2 och van der Hoorschönband var 3. Nystrand står antecknad för 6:e tid i alla fall. 22.67. Det är hans sämsta lopp utav 3. Gick snabbast i försöken. Här har vi målgången. Nystrand såg ni. Han kom för sent. Vismara är alltså 2, Volynets, Ukraina är 3. Det här var den mest sensationella utgången utav någon final här, tror jag. Van der Hoorschönband 300 delar från bronset och Popov 400 delar från bronset. Nu nästa final med Alshammar. Nu vill vi inte ha några fler överraskningar. Det är fina hier, die kleine Mann wieder vorstellen. Auf der Bahn 1.
Här sitter Wilma van Rijn. Tillbaka i hetluften, äldst. 31 år gammal. Polen har en 16-åring med. Agata Kulk, bana 2. Vitryskan som vann brons i den första finalen. Erasimenia har haft det lite svettigt. Var uppe och hämtade medaljen. Gick in i callroom. Sitter på bana 3 här. Är en outsider. Tessan är favorit. Regerande Europamästarinna. Hon har vunnit medalj 3 EM i rad på den här distansen. Brons 97, silver 99, guld i Helsingfors för 2 år sedan. 25-26 var semifinaltiden. 25-25 försökstiden. Svenska rekordet är bättre. 24-44. Alltid farliga. Martina Moratsova. Bana 5. Hon är ingen sprintsimmare förvisso. Men alltid farlig. 25-24 hennes personliga. I paritet med Valsammar alltså har gjort nu 2 dagar i rad. Eller 2 lopp i rad. Tyskland har en med. Det är inte Sandra Völker. Utan det är Katrin Meissner. Sjua på VM på den här distansen. Och Valsammar silvermedaljör. Precis som på OS efter Inge de Bruijn. På tal om de Bruijn, Chantal Gråt, hållarna 2 med ändå i finalen. Och Ukraina har Olga Mokomov på en ytterbana. Valsammar har guldambition. Låt oss hoppas att det nu fungerar för henne. En andning. Den kommer under den senare delen av loppet. På de gula ledarbanorna alltså. Valsammar, bana 4. Moratsova, bana 5. Och så tyskan Meissner på bana 6. Nedanför de gula banorna. Valsammar start. Bättre än Moratsova, men hon tappar nästan en tiondel gentemot Meissner. Valsammar simmar karakteristiskt. Borrar ner huvudet, ingen andning än. Hon leder, hon är före Moratsova, hon är klart före. Tessan har loppet under kontroll. Nu tar emot, nu kommer andningen, nu tappar hon teknik. Men hon vinner ändå, hon gör det där. På 24-84. Mycket bra. Stark Tessan. EM-guldet är i hamn. Andningen kom senare än vanligt. Men hon är överlägsen ändå. Moratsova är på ett nytt pers. Typiskt Moratsova. Silvermedaljör på 25.09. Och vitryskan är där och nyper bronsmedaljen igen. En tiondel före Meissner. Starkt utav Valsammar. Loppet är riktigt bra i 40 meter. Sen kommer andningen. Och då är det som att dra i bromsen lite grann. Men hon släpper inte ledningen. Och hon vinner med nästan 3 tiondelar. Det är hennes andra guld på distansen. Det är hennes första guld individuellt här. Det är Sveriges fjärde EM-guld i dessa mästerskap. Som är Sveriges bästa Europamästerskap någonsin på långbana. Valsammar 24-84. Moratsova silvermedaljör. Erasimenia bronsmedaljör. Tyskland bara 4. Holländskorna 5 och 7. Och här kunde vi räkna bort Polen, det var ju bra. Ja, strax höra vad Tessan säger om loppet. Bra tid. Hon har en härlig tävlingsinstinkt.
även om hon inte hade den form hon hade hoppats på när hon kom hit. Första loppet var bra i lagkappen i måndags. Sen gick det sämre på 100 frisim där Alshammar alltså missade medalj. Tre svenska tjejer har vunnit guld här. Igelström, Kamerling och Alshammar. Prisutdelning igen. Det handlar om fjärilsimsfinalen över 200 meter. Då ska vi passa på att höra vad den nyblivna Europamästarinnan har att säga. Varsågod, Roger Blomqvist. Ja, Therese Alshammar, 24.84, det är näst snabbast i världen i år. Och du slog dig själv så att säga, för du hade tidigare 24.97. Ja. Berätta om loppet. Jag är nöjd. Alltså så här, tiden spelar inte så stor roll idag. Det är så svårt att simma när det inte går lätt. Och då måste man bara göra allt man kan för att... Jag känner att jag vill göra allt jag kunde för att vinna. Jag är jättenöjd med att jag vann. Så nu säger du äntligen då, i den här EM:en. Slut. Nej, nu är det lagkapp. Nu ser jag att vi är med. Det här är en jättechans ju. I alla fall försöka rubba tyskarna. Och sen så har jag en jättechans att åka hem och ta lugnt ett tag. Och vara nöjd över att jag har klart ett guld. Tycker du simningen nu på 50 här ständer som du... har känt? Jag kan inte säga att jag känner mig bra. Jag simmar på samma tid i säsongen i år. När vi var i Kroatien och tävlar och så här otoppad och orakad. Och utan så här direkt och utan förberedelse. Så jag känner inte att min simning stämmer direkt. Men jag är nöjd att jag ändå klarar att vinna EM-guld. Det är inte fyskam. Ja, men det är det viktigaste. Och då får du gå och ladda om när du för lagkappen. För där är det också förhoppningar ganska stora. Ja, det är de. Det är de. Medalj. Helt spikat. Och du ska simma ryggsim? Ja, jag tror det. Okej, Therese. Gå och ladda om för det då. Tack så mycket. Jo, hon ska simma ryggsim. Det är inget annat att fundera på. Hon måste simma ryggsim om Sverige ska kunna ta medalj. Hon vill inte simma det, men hon gör det. Och det tycker jag är bra. Solidariskt mästerskap efter mästerskap. Till dess att vi får fram en ryggsimmerska utav europeisk klass. Tessan är det. Om än inte i världseliten på den distansen. Jaha, det här guldet till polskan Jedrzejczak på ett fantastiskt världsrekord. En av de största överraskningarna här i mästerskapet. Det är nu 13 nationer som har vunnit guld i dessa Europamästerskap i simning. Spanien och Polen har tillkommit idag. Polen har alltså två guld helt plötsligt. Lika många som Holland och Finland. För om du stryker det vi har sagt tidigare under veckan. Fler nationer än tidigare är med och slåss om medaljerna. Tyskland kommer att bli överlägset bästa nation. Hittills idag bara två tyska medaljer. Tyskland uppe på 20 medaljer. Ukraina har 11. Sverige har nu 10. Världsrekord. Jedrzejczak. Det mest enastående världsrekordet
Men lite distans så småningom är nog kanske ändå Kamelings. 25-57 på 54 sim. Hon skulle kunna lätt ta sig till en frisimsfinal på 50 meter på den tiden. Hon har kunnat simma i samma final som Alshammar och klarat sig bra med sitt fjärilsim på frisim. Bara 3/10, bara 33 hundradels sekund från en bronsmedalj på 50 frisim är Kamerling med sitt världsrekord på 50 meter fjärilsim. Det säger allt om Kamerlings enastående världsrekord. Nästa final. 400 meter medley försöker då på morgonen. Nazarenko, Ukraina, gick med på den näst bästa försökstiden. Ingen svensk deltagare på grenen. Micke Jakobsson, svensk mästare, hade varit 4 sekunder drygt från den här finalen. Om han har upprepat den tiden han hade på SM. Utatel Schweiz, bana 2. Michel Hallika, EM 2 för 3 år sedan. Från Israel, bana 3. Och i Jerusalem. Bodiatto, Italien, stor favorit. Bana 4. Silver på halva distansen. Sievenen vann. Sievenen var inte anmäld på den här långa medelvarkappen. Regerande Europamästaren. Han vann i Helsingfors. István Batasi, Ungern. Han var ganska beskedlig segertid på 2 år sedan. Den sämsta segertiden sedan 1985. Le Vallon, Frankrike, bana 6. Kokodis, Grekland, bana 7. Slutligare en fransman på bana 8, Rouge-Gourchet. Sista finaltid, 4:22:05. Representing France, Nicolas Roustouchet. Alshammars guld på Sveriges fjärde under veckan. Italien kan vinna sitt fjärde nu genom Bodiatto. Bodiatto, bana 4. Världsmästare förra året. Gjorde han 4:13:15. Darni har Europarekordet 4:12:36. Alessio Bodiatto, 21 år gammal. Hur bra är han? Ja, han kommer inte att vara kanske ens i täten efter första hundringen. Kanske inte heller efter andra, men när det blir bröstsim då tar han över. 27:60 öppningsfarten på fransmannen på bana 6. Bodiatto går med hyfsat. Det här gör att det är en intressant distans med lite svängningar i fältet i och med att det är 4 simset. Det skiljer i styrka mellan simmarna på de olika simsätten. Bodiatto överraskar ändå. Det här är en snabb öppningsfart för hans del. 58-48. Bodiatto alltså i bild i ledningen. Le Vallon, Frankrike, bana 6 är på silverplats just nu. Då är det långt kvar. Här ser ni honom till vänster om den gula linan. Den vänstra gula linan. Och emellan Bodiatto och fransmannen finns Batasi. Bodiatto går riktigt bra måste jag säga. Han är i ledningen redan. Och då är nog saken klar. För på bröstsimmet kommer han att rygga ut ledningen.
det här kan vara så bra så att vi kan börja snacka om ett nytt Europarekord strax. 2,7 över världsrekordet. Tom Dolan har världsrekordet. Men Bogliatto kommer att ta tid nu på bröstsimmet. Det skiljer en halv sekund bara mellan världsrekordet och Europarekordet. Han är helt överlägsen Bogliatto. Får ingen hjälp nu på de tre längder som återstår. Nu har vi Battasi på silverplats. Det var då bronsplats. Det är 15. Kan han vara? Och vända på 3.15. Då kan vi fortsätta att tala om rekord. Bogliatto. 5 meter kvar till vändningen. Från bröstsim till frisim. Ja då. Ja då. 3.13.84. Det var som jag sa. Det är på bröstsimmet han tar tiden. Och då är det faktiskt så att Bogliatto är i närheten av Europarekordet. Tamas Darnis Europarekord, 11 år gammal. Kolossalt överlägsen. Battasi är på silverplats. Det kommer att bli väldigt tufft om bronset. Fransmannen är borta nu. Den andra fransmannen, Rostoché, har plötsligt bronschans. Och Gatti har 50 meter kvar. En sekund över Tom Dolans världsrekordpassering. Men han kan slå Darnis Europarekord. Det finns en liten mattningstendens nu i hans frisim. Nu närmar sig Battasi. Europarekordet 4.12.36. Italien på väg mot guld genom Bogliatto. Och så blir det silver för Ungern. Och så blir det brons till Frankrike. Och segertiden då. Europarekordet klarar sig. Nytt mästerskapsrekord. Bogliatto. 4.13.19. Han hade behövt konkurrens utav en Jannis Jevenen för att kunna pressa sig ytterligare. Ett bra försök. Och det här är världsårs bästa. Bättre än var Erik Bent, amerikanen, har presterat i somras. Och likaså också bättre än Michael Phelps. Nytt mästerskapsrekord. Battasi, Ungern, silver. Och Rostoché, Frankrike, bronset. Stor segermarginal, mer än 4 sekunder. Tre man under 4.20. En liten överraskning. Greklands Kokodis som är 4. Det börjar dra ihop sig till lagkapsfinalerna. Svenska laget är samlat någonstans kring träningsbassängen skulle jag tro i detta nu. Alsammar på ryggsim, Kammerling på fjärilsim, Sjöberg på frisim och så Emma Igelström på bröstsim. Det är det svenska laget. Vi ska träffa Emma. Emma Igelström har vunnit 3 individuella bröstsimsmedaljer den här EM-veckan. Men i morse gick det för första gången lite tyngre i försöken på 4x100 meter medley. Vi ser vad Emma gör. Simmar väl ner mot 1.08 ungefär. Tar in ett simtag till. Där 2.15. Nej, det är inte bra det här alltså. Det är en över en 9 här på Emma och det har vi inte riktigt råd med. 1.09.2 på Emma. En sämsta lopp under veckan faktiskt. Ja, jag känner mig lite sliten både i kroppen och i huvudet. Men jag har varit i den här situationen så många gånger som förr så att, jag känner att det finns mer att ge. Nu ska du få ta ut svenska lagkapps finallaget. Tessa ryggsim, jag på bröstsim, Kammerling fjäril och Johanna frisim. Vad har ni satt upp för mål
för dessa Europamästerskap när det gäller lagkappen medley? Jag tror att alla tjejerna är väldigt sugna på att försvara guldet från Helsingfors 2000. Lite annorlunda situation här. Tyskarna har ett väldigt starkt lag och jag tror att imorgon kommer vi gå in för att göra allt för att utmana dem och ge dem en riktig match om guldet. Sverige vann alltså i Helsingfors och laget blev det Emma trodde. Men Josefin Lillhage fick chansen idag. Och simmade bra på frisimmet i försöken. Men Sverige hade den näst bästa tiden. Jenny Lind på ryggsimmet. Igelström lite långsam på bröstsimmet. Bra fjärde sim utav Johanna Sjöberg. Kammerli fick vila. Och Lillhage på sista sträckan. Men Lind och Lillhage sitter på läktaren. Och laget är precis det vi sa tidigare. Prisutdelning pågår nu. Och den distans där de tre medaljörerna skulle kunna ha varit Popov, van den Horsenband och Nystrand. Men nu ringer Rossellino här i bild hem och talar om att en italienare där uppe, han heter Bismara på 22-26. Det här var överraskande. Kolossalt överraskande. Jag skulle återigen vilja se målgången. Jag förstår inte riktigt hur det kunde bli så här. Kiserovski, otvivelaktigt segrare på 22-18. 800 delar före Bismara. Volynets, bronstid 22-31. Nystrand sexa 22-67. Polens nationalsång för andra gången ikväll. För van den Horsenband. Det blev inget guld den här gången för Popov. Det är möjligt att Popov har vunnit sin sista titel. Men han är med, har han sagt, nästa år på VM i Aten. Jag skulle tro att han inte avslutar sin karriär, frisimsaren ifrån Ryssland, förrän OS i Aten läggs till handlingarna. Tre finaler kvar. 35 grenar har nu avgjorts. Vi har kvar damernas final över 400 meter frisim och så de båda medellagkapperna. Det svenska laget på herrsidan blir Jens Pettersson, Martin Gustafsson, Lasse Frölander och Stefan Nystrand. Sverige hade tur idag på morgonen som tog sig till final. Nystrand vilade. Sverige hade åttonde tid. Här har vi finalisterna på 400 meter frisim. Det är alltså nästa final med två tyskor, två rumänskor. Och så Eva Ristov igen på bana 4. Hon kommer två många gånger. Lotta Wendberg, Ida Mattsson var med. Men var långt ifrån denna final. Ida Mattsson 4:21,5, 8 sekunder från finalen. Lotta Wendberg 4:23 nästan. Det håller inte.
Eva Ristov. Och hon har haft en halvtimme på sig sedan 200 fjärilsimsloppet. Hon har varit uppe på medaljpallen och hämtat silvermedaljen. Det är knappt så att pulsen är tillbaka på normal nivå. Och nu ska hon simma 400 frisim. Det är väldigt tufft. Stockbauer, Tyskland, bana 2. Ryskan Ofentseva var det på bana 1. VM3, Stockbauer förra året när hon vann 2 VM-guld, men det var på de långa distanserna 800 och 1500 meter. 1500 meter frisim finns inte med på det europeiska programmet. Det är det som är skillnaden mellan EM-programmet och VM-programmet. Jana Kloschkova är ute efter sitt tredje EM-guld. Vann den här distansen i Helsingfors och vunnit medleguldet här. Finns på bana 3. Och så Eva Ristov på bana 4. Hon har 3 silver nu. Ska det bli ett guld? Europamästarinna i Istanbul 99, Camelia Potek, Rumänien, bana 5. Också från Rumänien, Haduraru, bana 6. Med jämngamla. Jana Henke är äldst i fältet. Överraskare med den silver, med en guld medalj på 800 frisim. Representerar Potsdam, bana 7. Via Ischia, Erika, Spanien, bana 8. Via Ischia. Jaha, 400 meter. Kloschkova, Ristov mot 2 tyskor och så Potek. Jag tror att Ristov börjar bli trött. Normalt sett så måste det vara så. Europarekordet är gammalt. Det är ett av de gamla östtyska rekorden. De få som finns kvar. Anke Möhring i Bonn 89. Strax under 4.06. Världsrekordet är Janet Evans fantastiska. Det är ännu äldre. Det sattes i Seoul. Olympiska spelen. 88. Stockbauer bana 2. Kloschkova bana 3. Ristov. Och Potek på de gula ledarbanorna. Henke bana 7. Första hundringen. Under minuten. Nej, men precis på. Bra öppningsfart. Första hundringen är ju alltid den snabbaste utav de 4. Kloschkova andas åt båda hållen på sin bana och koll på motståndarna. Hon behöver inte tänka så mycket på bana 1 och 2, tror jag. Mera på Ristov på bana 4. Ja, Stockbauer och Fincher på bana 2. Stockbauer är inte 100% i form. Tycker Henke har svårt också. Men om inte det blir så att det blir Kloschkova och Ristov och Potek som går loss strax. Jag har en antydan till det som vi ser. Ristov med högre frekvens än Kloschkova. På 100 meter vid halvvägs in i loppet. 2.03.38. Tyder på att vi får en segertid ner mot 4.09 kanske. Det var väldigt jämnt mellan
Roskova, Ristov och Potek. Jag tror att Roskova har den bästa spurten. Lugn simning utav Potek. Ristov fortfarande hänger med, det ena stående. Och kanske kan tempo växla lite snabbare än Kloskova. Bara 100 meter kvar. Kloskova och Ristov och Potek, det skiljer väldigt lite som ni ser. 3.07. Nu ökar Kloskova. Klarar Ristov att följa med? Potek ser inte Kloskova. Andas åt vänster hela tiden. Kloskova skaffar sig en klar ledning. Ristov på silverplats. Potek på en klar bronsplats. Varning för ryskan på bana 1, Ofintseva. Jag tror att saken är klar. Bra vändning utav Kloskova. Ristov, ska hon bara bli silvermedaljör? Men vadå bara? Fyra silver är hon på väg. Men hon närmar sig Kloskova. Eva Ristov, 25 meter kvar. Hon ger inte upp. Stjärnskottet ifrån Budapest och Ungern är startat upp i jämsides med Kloskova. De hade en fight på den långa medelagkappen. Nu blir det en ny fight. Och Ristov kan slå Kloskova i målgången. Eller? Nej, det blir silver igen. 4-0-7-10. 14 hundradelar vinner den rutinerade Kloskova med. Men vilken fighter hon är. 16-åringen Eva Ristov. Nu blev segertiden bra. Tack vare Ristov. Men Kloskova vinner sitt tredje EM-guld. Och Ristov vinner sitt fjärde silver. Bronset i Potek 4.09.49. Fyra simmare under 4.10. En ny duell. Och Ristov hade den bästa spurten. Vinner sista längden. Men förlorar loppet. 4.07.24 utav Ristov, en nytt ungerskt rekord. Och det är världens bästa utav Kloskova. Jag tror att Kloskova med bävan ser fram emot VM nästa år. Jaha, två finaler kvar. Två medaljfinaler kvar. Och en medaljchans kvar, om vi ska vara förståndiga. Hasse Bergqvist, förbundskapten. Ja, stämmer väl. Det är ju tjejernas lagkapp som vi har en medaljchans på. Grabbarna ska vi inte räkna med att de kan slå som några medaljer, utan det är tjejerna som har den möjligheten. Laguttagningen var inte speciellt svår. Vi diskuterade väl lite åt alla håll och kanter när det gällde tjejerna och fjärilprisim, men i slutändan så var vi alla överens om att vi kör Kammerling Sjöberg. Hade du fått bestämma så skulle inte Alsamma vara där nu. Ja, hon ska ju vara där på guldplats. Men det här är ju inte den bästa uppladdningen att behöva gå och hämta guldmedaljen precis innan medaljkappen ska starta. Nej, jag tycker det är lite klumpigt utav arrangörerna också. Det är för de borde kallt kunna räkna ut att pris... Ceremoni för 50 prisen precis före hans 400 medley ska gå är ju inte att rekommendera. Roligt för Tessan. Och det var ett bra finallopp hon fick på. Ja, jag tycker det känns väldigt skönt att hon fick bevisa här att hon fortfarande tillhör världseliten. Och jag tyckte hon gjorde det otroligt bra första 30-40 metern och simmade hon väldigt fort. Sen vet jag inte om hon slår lite grann de två, tre sista armtagen eller om det är omedvetet. Men... hon hade en andning, den kom väldigt sent och där tappar hon tekniken, ja, och farten lite grann. Stämmer bra. Men tiden är ju bra. Ja, mycket bra. Vi hade i Commonwealth Games samväldespelen en bra tid och det var, och jag tror att det är i semifinalen, det var Alison Shepard, 24.68. Hon är snabbast i världen i år och Alsammar i två. Men vad hade hon i finalen sen? Det är alltid det som är intressant. Ja, jag tror att finalen går i detta nu, okay. I Manchester. Okay. Ja, hon är snabb Shepard, så det är ingen överraskning. Utan det, och det är en väldigt bra tid.
Morozova har utvecklats även på sprintdistanserna. Silver. Och Herasimenia har fått sin bronsmedalj. Det är många 16-åringar som slår igenom i detta mästerskap. Herasimenia igen, men framförallt Eva Ristov. Fyra silvermedaljer. Ja, hon har varit mycket imponerande. Och det fighterhjärta hon visar upp här i lopp efter lopp. Det är väldigt roligt att se. Det var ju väldigt många fighter mellan henne och Morozova. 25 år senare denna månad. Therese Alshammar. Europamästarena för andra gången i rad på långbana på den här distansen. Där Linda Olofsson vann 1995. Lindas segertid då 25.76. Alla de åtta som kvalificerade sig till final var snabbare än Olofssons segertid för 7 år sedan. Men Alshammar var snabbast nu. Härligt! Alshammar, Europamästarinna. Medaljhopp inför VM nästa sommar och inför OS i Aten. De Bruyne är en konkurrent som hon har haft problem med. De Bruyne fortfarande på semester och fortfarande osams med större delen av det holländska simlandslaget. Och sen dyker det väl upp någon amerikanska. Och så har vi Shepard, 50. Nej, det finns ett antal tjejer ute där runt omkring i världen som kan ligga på de här tiderna, men Tessan kommer inte vara nöjd att ligga kvar här, utan hon ska ner mot 24-0. Och så ska hon bli snabbare också på 100 frisim. Hur ska det gå till? Ja, det är någonting vi får sätta oss ner och titta på nu efteråt här. Och hon måste ju lugn och ro för att analysera vad som gick lite snett i slutet på toppningen. För ett par dagar före innan så åkte hit så såg det jättebra ut i Göteborg. Sen var det precis som att tappa allting. Fotografering pågår. Alshammar måste vara med på den. Och samtidigt står lagen beredda där borta. Det är inmarsch nu och Alshammar ska simma första sträckan. Ja, det här är ju vansinne. Det är liksom, du ser ju själv hur... Ja, lagen kommer in och Alshammar står fortfarande fotograferas. Det får inte gå till på det här sättet. Kammerling, Igelström, Sjöberg. Och så det tyska laget. Med Van Ansik i silverbadmössan. Och så vitt jag vet, jag har inte fått lagutställningen, men så vitt jag vet ska de simma fjärilsim mot Kammerling. Det ryktas om det, men vi har inte heller fått någon lagutställning, så jag vet inte riktigt. Det ger sig. Var är Tessan då? Nu kommer hon. Nu kommer hon. Hoppas hon hinner att samla tankarna. Hoppas hon hinner ha på sig badmössan. Hoppas hon hinner tänka tanken att nu ska jag simma ryggsim. Ja, det är... Bara det? Ja, jag känner mig faktiskt lite upprörd över det här. Det känns inte riktigt rätt att det ska behöva gå till så här. Alla det är inte måste fair play. Få samma möjligheter till att förbereda. Sen att det är kort tid emellan lopp och så vidare. Det händer titt som sett. Men man ska inte behöva... näsa av fotografer och måste gå därifrån, utan man ska få glädjas först åt medaljen och sedan kunna ha en kort tid att koncentrera sig. Floskova i Ukrainas lag.
Ryssland bana 1, Ukraina bana 2. Spanien på den tredje banan. Vi ska inte räkna bort de här nationerna, men ändå kommer det att bli en kamp mellan Tyskland och Sverige. Vi har Tyskland på bana 4. Buschulte på den första sträckan. Weiler på Brössim. Van Ansik på Fjärilsim. Och Sandra Völker på Rottut. Klass bästa försökstiden. Och då har Van Ansik och Völker inte med i laget. Det svenska laget är förstärkt med Alshammar. Vi ska simma ryggsim. Igelström på Brössim. Anna Karin Kamerlin, Johannes Hover, Sweden. Auf der Bahn 6, das Team Italien. On lane 6, Alessandra Cappa, Sara Farina, Francesca Segat, Cecilia Vianini, the team of Italy. Auf der Bahn 7, das Team der Niederlande. On lane 7, Hinkeli and Gerode, Madelon Vans, Chantal Groot, Wilma Van Rijn, the Netherlands. Das Team aus Dänemark. On lane 8, Louise Olsen, Marken Korup, Sofia Sku, Julia Horthansen, the team of Denmark. Mer än kanske 2 meter efter och då kan vi vara med efter Brössim. Tyskland alltså, bana 4, Buschulte. Alshammar lite sen i starten, bana 5. Buschulte fick en perfekt start. Tessan var bättre i undervattensimningen men är ett par decimeter efter och kommer vara så att vara. Kan inte bli värre än så här så är det väl okej. Tessan simmar ganska bra när hon väl har kommit igång. Buschulte leder. Det är Spanien på bana 3, det är Tyskland bana 4 och Sverige bana 5. Örnstedt, Danmark. Ja, Tessan håller Örnstedts tempo. Tessan sexa, öppnar på 30-78. Sverige sexa vid den vändningen. Tyskland i ledningen. Sverige har nu Igelström och en ledning på en meter eller två ska Igelström kunna ta igen gentemot Simone Weiler. Tyvärr så verkar det att bli upp mot en 4-5 meter och då krävs det nog enormt för Emma här. De måste hon ner och simma runt väs i kort tid om vi ska få någon kontakt överhuvudtaget. Överraskande Spanien i ledningen. Tessan har på ryggsimmet. Sjunde plats 1.04.33. Aj då. Men med tanke på de förberedelser hon fick nu så är väl det kanske ändå en viss förklaring. Då har Emma en tuff uppgift. Tyskland, Weiler. Igelström jagar, tar in decimeter för decimeter, men har en lång bit kvar. Tyskland före Spanien, bana 1 överraskar, det är Ryssland. Det som är faran i en sån här situation det är att man rusar sig trött första 50 och sen inte pallar med in i mål. Första längden är bra, Emma har minskat avståndet. Ryssland är fortfarande på silverplats, Tyskland leder. Emma är på väg att föra upp Sverige på en bronsplats efter Alshammars sjunde placering på den första sträckan. Vi är snart halvvägs in i loppet. Nu står de där på pallarna in till varandra, Kamerling och Van Ansik. Sverige är inte riktigt på bronsplats. Tyskland leder. Emma trappar här och den. Emma är femma, är väldigt trött och den växlingen såg lite farlig ut dessutom. Sverige femma. Emma Stiv, vad hade du på henne? Jag hade strax av 1.08. Här handlar det om att fightas om medaljerna efter Tyskland. Kommer att bli stenhårt här på sista sträckan. Där vi har Johanna Sjöberg. Van Ansik och Tyskland i klar ledning. Ryssland är med, Ukraina är med och Spanien är med.
Det är Kloskova som simmar fjärilsimmet. Men Kammerling simmar upp Sverige på en silverplats som ni ser. Nu är bara frågan, hur länge står hon distansen nu? Tyskland före Sverige. Kan Kammerling klara de sista kritiska 15-20 metrarna? Tyskland leder. Van Amsiks fjärilsim ser mycket bra ut. Hon är trött också nu. Men där växlar hon. Och Sverige är trea efter Ukraina. 58 högt på Kammerling. Bra simning. Mycket bra simning. Förmodligen Kammerlings bästa lopp på distansen. Det var ju bronsmedaljör. Sjöberg för Sverige nu. Nu gäller det att hon klarar Ukraina som har Mukomol och Ryssland som har Jordina. Tyskland ingenting att göra åt. 50 meter kvar. Tyskland och Sandra Völker på väg mot ett guld. Ja, nu har hon ett bra öppning på Johanna. Cirka 25,5. Sjöberg kommer att klara det här. Hon håller ihop det. Du kan vara lugn. Tyskland, Völker, världsrekordet är 3.58,50. Europarekordet 4.03,06. Sjöberg på silverplats. Ukraina och Mukomol närmar sig. Johanna måste ta i. Johanna silverplats är i fara. Tyskland vinner och Sverige klarar väl silvermedaljen. Gör vi det? Ja! Oj, vad fan. Vi har ett nytt Europarekord på Tyskland. Vi har en svensk silvertid strax över det svenska rekordet. Tyskland. Överlägset. Det blev aldrig någon fight mellan Tyskland och Sverige därför att det gick för långsamt på ryggsimmet. Ja, det är svårt. Det blir så konstiga lopp för de andra tjejerna. De måste satsa allt på första 50 och sen står de inte riktigt hem. Alla tre klappar ganska rejält sista 25 meterna. Vi klarar silverplatsen med 700 del sekund. Sa jag inte att du skulle ta det lugnt? Ja, just det. Nej, det var väldigt, väldigt skönt att vi fick knipa silverna. Då har Sverige kommit upp i 11 medaljer. Men titta på Sjöbergs målgång här jämfört med Mukomol. Mukomol simmar med mycket högre frekvens det sista. Har en bra spurt. Och ett simtag till så har de varit före Johanna. Ja. Ryssland är fyra, Spanien femma, Italien, Holland, Danmark är sist. Tyska laget gör ett strålande lopp. När Tyskland satte Europarekordet i Japan förra året så var ju inte Van Amsik med i laget. Och inte heller Völker. Buschulte, Weiler. Nu liksom då. Buschulte här, den långa tjejen. Och så då. Van Amsik som gjorde strålande fjärilsim och Völker. Nytt Europarekord. De sänker, förbättrar det med 1,5 sekund. Sveriges tid 4.06.00 var besegrad till i Helsingfors. Den står sig med en liten marginal. 11 medaljer. Du snackade om 10. Och sa att det fanns en 12-15 chanser. Du har fått ganska rätt. Ja, medaljmässigt så är jag väldigt nöjd. Sen finns det lite ups and downs på vägen fram till den här slutfaset. Men i det stora hela så är jag väldigt nöjd med det här igen. 4 guldmedaljer, 3 silver och 4 brons. Stora överraskningarna är ju Emma Igelström och 2 guld och 1 brons och Kammerlings världsrekord. Och de negativa överraskningarna är att Frölander tar en medalj men på 50 meter missar medalj på sin gulddistans och att Nystrand inte är egentligen i närheten av en medalj. Nej, visst, det är Tessans 100 frisim också, väl? Det är Lars 100 fjärilsim i den formen som han är nu där, tyckte det var ganska okej ändå. Men visst har vi mycket att jobba på, men samtidigt så känner jag att de som inte har varit 100% på topp här, som Lars till exempel, har sagt att han är inne i ett mellanår nu för att orka satsa hela vägen till OS. Stefan är ganska övertygad om att han kommer tillbaka och i den formen som han var i december månad. Och Tessan har redan visat här
att hon är på väg tillbaka och satt med facit i hand. Och vi har ett par debutanter som har gjort bra ifrån sig och slagit personliga rekord. Så känns det som att vi har ett bra utgångsläge för att sätta igång arbetet de närmsta två åren. Frölander tar hon ledigt. En lång ledighet, den längsta han någonsin har haft i sin simmakarriär. Gör han rätt som ja. Break på 2 månader? Ja, jag tycker han gör helt rätt. Han behöver nog det nu. Och han hinner kapp det. Sen tar han en lugn igångsättning och har sagt att från och med januari månad så börjar OS-satsningen. Han avstår igen på kort bana i Tyskland i december. Ja. Och det gör han rätt i också. Ja, helt rätt. Och fler svenska simmare funderar på samma sak. Ja, det har vi väl inte snackat om så mycket, utan det kommer Martin Gustafsson funderar på det. Ja, han funderar på det lite grann. Det finns väl vissa som har varit ute nu och deltagit på alla mästerskapen som har varit de senaste åren och känner att de kanske behöver en lite längre träningsperiod utan att ha någon break med toppning, så att det är väl helt rätt. Italienska nationalsången för att hylla Bodjattos guld på 400 meter medley. Tack, Hasse Bergqvist. Tack. Italiens fjärde guld. Men Sverige slår Italien i medaljligan. Om nu inte. Jag har räknat fel. Och det har jag nog inte gjort. Sverige 11 medaljer alltså. Flest medaljer Tyskland. De är nu uppe på 21. Deras målsättning var 24. Ukraina är uppe på 13 medaljer. 14 medaljer. Och Sverige 11. Vi närmar oss medaljfinalen. Herrarnas. Vi ska höra vad Lasse säger med tanke på har ett lopp kvar. Du, det finns en lagkapp kvar. Vad är möjligheterna som du ser det för Sverige där? Ja, först och främst kommer vi väldigt tufft att ta sig till final bara. Men väl där så har vi nog chans på en tredje bläck. Jag tror tyskarna blir väldigt svåra. Och sen finns det så otroligt många lag där som är väldigt jämna och har väldigt bra simmare rakt igenom. Så vi har ju lite svagt ryggsim. Det är det vi förlorar mycket på. Och svårighet att ladda om? Nej, lagkapp är lagkapp. Det går alltid att ladda till. Här kommer Frölander, här kommer Nystrand, här kommer Gustafsson som ska simma bröstsimmet och Jens Pettersson på ryggsimmet. Men det där med tredje bläcka, jag undrar jag. Finland har ett bra lag. Är det här gänget? Eller är det detta ryssarna? Är detta ryssarna? Eller är det tyskarna? Det brukar alltid hända någonting den sista
tävlingsdagen på simmästerskapen. Och stämningen här inne är ju suverän. Det här är tyskarna. Som om inte det vore varmt nog här inne. Det är 29 grader där nere. Och innanför vågar jag inte tänka tanken. Finland, Ryssland, Tyskland, Ungern, Frankrike, Ukraina, Kroatien och Sverige. Jani Sievinen med i det finska laget. Han simmar första sträckan nu. Hichlava på bröstsim, Järhård fjärilsim och Terrorätu frisim. Här toppar man laget. Nu vill man vara med från början. Finland. Kan de ha en bronschans? Popov tillbaka. Ska han få medalj nu istället? Ryska laget är starkt. Alexin Shlodnov på bröstsimmet. Markchenko på fjärilsim. Popov på frisim. De kommer att ha medalj. Tyskland. Avklädda. Telåke på ryggsim. Kroppa på bröstsim. Ruprat på fjärilsim. Och Herbst på frisim. Det lutar medalj. Även här. Ungern. På bana 4. Med den bästa försökstiden. Kan få övermäktigt motstånd nu. Ungern. Horvat. Güttler, Gaspar och Sobor. Frankrike bana 5. Med Esposito på fjärilsim. Ukraina bana 6. Lisogor bröstsimmet. Silantjev på det avslutande frisimmet. Och så har vi Kroatien och så har vi Sverige. Och så har fått tjejbesök. Emma, välkommen. Tack. Är du trött? Minst sagt. Ja. Idag tog du emot? Idag var en väldigt tung dag. Hela det här loppet gick på ren vilja. Och, det känns i kroppen, mina 11 lopp. Och det ska du väl göra efter en sån här tuff vecka också. Utdelningen är inte fyskam. 4 medaljer, 2 guld, 1 silver nu då och 1 brons. Nej, jag åker härifrån jättenöjd. Vi hade väl kanske trott idag att vi skulle kunna upp och matcha tyskarna om alla 4 var på topp. Idag var inte alla 4 på topp och vi kom efter redan från början och det är alltid, vi hade ett tufft läge loppet igenom. Vad tror du om killarnas chans? Finns det chans på en bläcka som Lasse sa? Det finns det absolut. Det är väl Tyskland här som är, ska vara överlägsna. Sen så kommer det bli väldigt tufft om de andra medaljerna. Men det gäller Ryssland väl... Ryssland tror jag blir bra också, du. Ja, men det gäller väl att alla 4, precis som vi, måste vara på topp för att det ska bli utdelning. Grattis till ett fint mästerskap, Emma. Tack. För Sverige. Jens Pettersson på första sträckan. Personbästa i försöken idag, 57-54. Tanken var att testa Mattias Olin, men han har varit sjuk i 2 dagar. Och den svenska rekordinnehavaren var inte disponibel idag. Pettersson alltså längst ner i bild. Uppifrån Finland, Ryssland, Tyskland. På de gula ledarbanorna, Ungern och Frankrike, Ukraina, Kroatien och också Sverige. Vi kommer att tappa på ryggsimmet. Tendensen ser ni redan. Men sen gäller det att Martin Gustafsson tar in på någon eller några. För sen är laget lite starkare med Lasse på fjärilsim och Stefan Nystrand på det avslutande frisimmet. Det vore jätteroligt om Jens Pettersson kan gå ner under 57 och en halv. Men han är 7 här. Inte så där jättelångt efter. Tyskland, Ungern, Frankrike i täten efter ryggsimmet. Men Jens är ändå 3,5 meter efter. Petterssons tid 57-47. Personbästa igen. Stark. Martin Gustafsson med det svenska rekord på 100 meter bröstsim har nu att ta rygg och jaga fatt Kroatien som har Rogulj. Men Lisso går för Ukraina på bana 6. Är på väg att föra upp Ukraina också i spets. Titta på Lisogor. Där går det snabbt. Shlodnov
för Ryssland. Ryssland 7, Sverige 8 nu. Det skiljer inte mycket. Och det är tre nationer. Banorna 3, 4 och 5 nästan på linje. Ungern lite efter. Tyskland och Frankrike. Jag varnar för Ryssland som har Marchenko och Popov på de två sträckor som nu väntar. Sverige tappar, Sverige sist. När nu Martin ska växla till Lasse Frölander. 1.58,6 för Sverige. Nu börjar Ryssland närma sig. Ni ser dem till höger. Det är Ruprat för Tyskland. Det är Serdinov för Ryssland. Frankrike fortfarande i ledningen genom Esposito. Frölander uppe på sjunde plats. Men det är långt upp till en pallplats. Det här kommer inte att gå. Vi är utanför medaljstriden. Det är Frankrike fortfarande. Lite överraskande. Ukraina är med. Tyskland är bara trea. Ryssland 4. Vilken fight. Vilken avslutning. Och Frölander tar upp Sverige till en sjunde plats. Nystrand är nu på frisemet. 2.57 för Sverige. Popov för Ryssland. Herbst lite före för Tyskland. Frankrike har Barnier. Han är snabb. Han var med i frisimsfinalen. Före Frölander där. Nystrand är för långt efter. Sverige kan bara bli sjua tror jag. Sverige kan möjligtvis slå Finland. Popov är uppe jämsides med tysken. Men Frankrike håller. Ska Frankrike kunna vinna? Nu kommer Ukraina också. Vilken fight. Tyskland är utanför medaljplats. Popov kommer. Ryssland kan vinna. Före Frankrike. Popov sätter punkt. Popov vinner. Där. På 3.36.21. Vad roligt för Popov. Det var han som fixade. Sverige är sexa på 3.36 någonting. Sverige slår Finland. Vi har ett nytt mästerskapsrekord. Popov, vilken slutvinjett. Vilken slutvinjett, vad är svenska tiden? 3.39.91 naturligtvis. 3.39.91. Säg välkommen till Johanna Sjöberg. Tack. Vilken fight. Ja, helt otroligt. Häftigt att se. Vilken slutvinjett. Vad säger du om Popov? Ja, han är fantastisk. Han är verkligen... Han visar att han kan fortfarande. Det är något speciellt att simma sista sträckan, är det inte det? Ja, ja, gud. Alltså, det är ju, samtidigt som att det är lite extra nervös så är det så otroligt kul när det går bra. Man är ju ändå den som sätter handen i kaklet och stannar tiden. Det gjorde du. Sverige silvertid 4.06.15. Men jag tror inte du hade koll på Ukraina. Jag vågar inte titta åt det hållet. Jag såg faktiskt på vägen första 50 att det var någon som var i närheten. Och jag tänkte, Johanna, nu simmar du så fort du kan till väggen och kolla inte någon annanstans. Så det gjorde jag. Jag maxade ut. Ryssland, Frankrike, Tyskland, Sverige sexa, 3.39.91. Ja du, en bra avslutning med silver? Absolut, det tycker jag. Men alltså, Tyskland de har ju varit lite oslagbara just detta... Ja, tävlingen. Så att jag menar, vi är nöjda med det. Tack så mycket Johanna. Det är prisutdelning. Det är bäst att skynda dig ner. Vi går ner till Roger som har besök utav Lasse Frölander. Lasse Frölander som fjärrsträckan. Vad säger du efter loppet? Ja, det är svårt när man kommer så långt bak och så tillräckligt med, jag tror det är 52 än så där nöjd med. Ruskigt snabba du de här som tar medaljerna. Ja, vi slog ju svensk rekord och simmar väl nästan sekund bättre gjort tidigare och ändå räcker bara till en sjätte plats. Så det blir ju väldigt tufft ut i Europa nu. Ja, det kan väl vara en summering för hela mästerskapet. Tycker du inte det att konkurrensen har höjt minst ett snäpp i diverse grenar? Ja, verkligen. Och ja, många länder har verkligen kommit fram i många timmar och speciellt på manliga sina timmar. Jag tror det är bra på de flesta grenarna. En sporre för fortsatt träning, du? Ja, vi ser det. Tack, Lasse. Får vi slänga ett ord med Jens också som debuterar i mästerskapssammanhang. Du slog svenska juniorrekordet ett par gånger.
Men hur känner du själv nu när du har fått vara med i en final? Det var ju kul att vara med i en final. Jag simmade ju inne i EM redan i december förra året. Det här var det första utemästerskapet, så det var kul. Det är ett kort bana och lång bana. Det är stor skillnad, säger många. Vad tycker du? Ja, det är klart det är stor skillnad. Det är inga stora mästerskap som går i kort bassäng. Men i lång bana är det där allting avgörs, OS och VM och så. Hur var det då? Berätta för oss. Jo, det var bra stämning och många bra lag. Det är tufft, speciellt ryggsimmet vi tappar på också, så det får jag förbättra. Ja, du har ju aldrig summit så här fort, så att man kan ju inte lasta dig för något. Nej, så länge det går framåt liksom, då är det bara att fortsätta. Du är en sporre förstås, jag tänker på VM om ett år och OS om två år. Vad har du för planer? Nej, jag har ett år kvar i skolan i Nyköping då, tränar på Uffe Kausinen, landslagstränaren då. Så det flyter på som vanligt med träningen och sådär. Är det ryggsim som du tänker specialisera dig på? Nu tänker jag två år framåt för nästa OS. Ja, definitivt. Det är inget annat. Så att du ska ha en plats i laget, det tänker jag, genom 2004? Ja, tror jag. Jag har stora chanser i alla fall, och så länge jag går framåt så ska jag vara där. Ja, nu har du varit med i ett lag som slår svensk rekord. Det är väl någonting att ha plus också då? Ja, det var kul att ta svensk rekordet då. Men jag tror fortfarande kan simma lite fortare om två år då. Tack, rätt inställning. Tack för att du har på. Anna-Karin Kammerling, bäst i det svenska silverlaget, gör 58,8 på fjärilsimmet. Grattis. Tack så mycket. Och silvret. Känns det som en vunnen medalj eller en förlorad guldmedalj? Nej, alltså tyskarna gick det väl inte att göra så mycket åt den här gången. Så att vi har vunnit en silvermedalj. Och det såg du naturligtvis ganska tidigt. Ja, du stod ju där och väntade. Ja, men det hårdnar väl till där på slutet. Nöjd med ditt mästerskap? Ja, gud, jag är supernöjd. Grattis Anna-Karin, tack så mycket. Bäst att du sticker ner, det är prisutdelning. Kloshkova, Ukrainas nationalsång, hör ni. Kloshkova vinner 3 EM-guld i detta mästerskap. Fantastiskt. Jag tycker lite synd om Eva Ristov. Inte för att hon vinner 4 silvermedaljer, utan därför att hon till vänster här var så nära att slå Kloshkova på 2 finaler. Tiderna för Sverige i lagkappen. Alshammar 1.04.3 på ryggsimmet. Kammerling 1.08.16. Igeström 1.08.16. Kammerling 58,8. Bättre än när hon simmade till sig bronset individuellt. Och Sjöberg 54,86 på sista sträckan. Bra svenska växlingar. Ska vi blicka tillbaka på det som blev vår sista, vår 11:e och sista medalj i dessa mästerskap. Trött också nu, men där växlar hon. Och Sverige är 3:a efter Ukraina. 58 högt på Kammerling. Bra simning. Mycket bra simning. Förmodligen Kammerlings bästa lopp på distansen. Det var ju bronsmedaljör. Sjöberg för Sverige nu. Nu gäller det att hon klarar Ukraina som har Mukomol och Ryssland som har Judina. Tyskland ingenting att göra åt. 50 meter kvar. Tyskland och Sandra Völker på väg mot ett guld. Ja, nu har hon uppe bra öppning på Johanna. Cirka 25,5. Sjöberg kommer att klara det här. Hon håller ihop det. Du kan vara lugn. Tyskland, Völker, världsrekordet är 3.58.50, Europarekordet 4.03.06. Sjöberg på silverplats, Ukraina och Mukomol närmar sig. Johanna måste ta i, Johanna silverplats är i fara. Tyskland vinner och Sverige klarar väl silvermedaljen, gör vi det? Ja! Oj, vad kom.
Är det lugnare nu när du bara är sportchef Hans Kronak och slipper vara förbundskapten och nervös? Ja, jag överlåter de oroliga nätterna till Bergqvist med varm hand. Gläds åt framgångarna lika mycket? Ja, fantastiskt roligt. Det här är väl ett av de absolut bästa EM som vi har gjort någonsin. Till och med bättre än på Kronaks tid. Ja, det är tveksamt, men nästan. Vad kan bli bättre? Jo, mycket naturligtvis. Ja, alltså vi är inte lika sårbara nu som vi var från del år. Så nu var ju inte Lasse Forlander på topp och Tessan simmar inte så bra på 100 meter frisim. Och då kliver Emma Igelström fram och blir en jättestjärna. Och Kammerling, hon tar sin tredje raka EM-titel. Men Tyskland gör också sitt bästa EM genom tiderna. De kommer upp i via ett guld idag, damernas Europarekord i medaljkappen, det är den prisutdelning vi ska se. Och ett till och ett brons, så kommer de upp i 21 medaljer. Ja, de har ju tagit tag i sitt problem efter Sydney-OS där de verkligen var misslyckade. Och det är klart att det är en stor simnation, det är hemmaplan och det är ett jättelyft. Ge oss ett EM i Stockholm eller Göteborg så ska vi också simma bättre. Det blir inget EM i Stockholm nu, ni sökte kortbanemästerskapen men... Nej, tyvärr, vi får väl vänta något år till. Vad behöver bli bättre? Räcker plånboken till för svensk simsport? Ja, det är ju också tveksamt. Återväxten? Ja, vi har ungefär samma takt som vi har haft de senaste 10-15 åren. Det går lite långsammare för oss att utveckla om man jämför på junior-EM. Men sen, ja, det är hela tiden ett litet jämnt tillflöde till A-landslaget. Till slut, din önskelista, förutom lite mera pengar. Det säger väl alla sportchefer. Ja, jag skulle nog önska att man tränade ännu hårdare ute i simklubbarna så att vi fick fram ännu fler med Igelström och kompani. Talar du om kvantitet då? Ja, både kvantitet och kvalitet. Den passningen går vidare till de svenska simklubbarna. Tack Hans Kronak. Sista prisutdelningen för damerna är detta. Tyskland, Europarekord alltså. Vi har 4 världsrekord. Vi har 7 Europarekord. Betydligt fler än vad vi naturligtvis trodde i dessa mästerskap. EM i Berlin har överträffat samväldesspelen i Manchester, Australien och Thor på de andra med fullständigt. Alshammar, Igelström, Sjöberg, Kammerling. Ni hörde att de var nöjda. Kammerling, återigen en stor prestation. Kammerling har tagit ett stort steg framåt. Världsrekord på 54 sim och så har han då för första gången tagit medalj i lång bana på 100 meter. Sjöberg får medaljer som vanligt men inte någon individuell. Igelström är tävlingarnas stora svenska överraskning med 2 guld och 1 brons individuellt och 4 totalt. Och Alshammar, inte i toppform, vinner ändå EM-guldet idag. Sveriges 11:e medalj hänger där i 4 exemplar alltså. Sverige vann 5 guld i Helsingfors. Det är ju bättre än 4 här. Men konkurrensen var då betydligt mycket sämre OS-året. Här kommer tyskarna och gratulerar. Det stora ögonblicket denna veckan var Van Amsiks världsrekord igår kväll. Det kokade i hallen då. Franzi. Franziska von Gold. Då står det i rubrikerna i tidningarna idag. Franziska von Amsi. Hennes fjärde sim var imponerande. 57-48 i lagkappen. Väljer hon att simma den distansen på VM så är hon med och fightas med Kammerling och de och medaljerna utan tvekan. Völker snabbast på sista sträckan. Gjorde 54-03. Völker missade guld individuellt men hon gjorde enastående insatser i lagkapperna. Första dagen och den sista dagen. Världsrekord. Första dagen på 400 meter frisim. Det var Van Amsik och Völker med i laget. De är med i laget här nu. De sätter ett nytt Europarekord. Och det här är tyske ledaren Beckmann. Han har nått
nästan sin målsättning med 24 medaljer. Gulden har blivit 10. Grattis Tyskland, som också när det gäller simhopp har haft stora framgångar. Roger, sista finalen idag. Ja, det var tysk guld igen och totalt 5 guld, 3 silver, 2 brons, 10 stycken totalt och med i topp sedan 97, så bra. Anette Gam, Ditte Kotsian vann före ukrainskorna Leonova Tsupina och ryskorna Olcheskaya Timoshinina. Inget svenskt deltagande idag. Tack så mycket, Roger Blomqvist. Det är dags för oss att lämna och sammanfatta denna vecka i Berlin. Ett perfekt mästerskap, arrangörsmässigt sett. Mycket folk, hög klass, stora svenska framgångar. Den sista medaljen såg ni i repris alldeles nyss. Det var den 11:e. Sveriges silvermedalj i lagkappen för 100 meter medley. Men det blev ett guld idag också. Och det blev guld, inte bara för Kammerling och Igelström den här veckan, utan också för Alshammar. Vi avslutar sändningarna härifrån med att ge er ett medaljkollage. Alla medaljerna. Mellan har ni sett. Här kommer Alshammars seger på 53 sim idag. Och alla de övriga under veckan. Glöm inte Sportspegeln 20.30. Håll i er, för nu går det snabbt. 6. Nedanför de gula banorna. Alshammars start. Bättre än Morozova, men hon tappar nästan en tiondel gentemot Meissner. Alshammar simmar karakteristiskt, borrar ner huvudet, ingen andning än. Hon leder, hon är före Morozova, hon är klart före. Tessan har loppet under kontroll. Nu tar emot, nu kommer andningen, nu tappar hon teknik. Men hon vinner ändå, hon gör det där. På 24.84. Mycket bra. Stark Tessan. EM-guldet är i hamn. Nu, Tyskland leder, före Sverige. Holland är på väg upp. Målgången kan komma att avgöra medaljstriden. Tyskland eller Sverige. Olin svarar igen. Det är 5 meter kvar. Olin eller Spanneberg. Det blir Tyskland som vinner. Ganska jämnbördig start på Ruprat och på Frölander. Gerhard Finland är alltså på bana 3. Frölander är jämsidigt med Ruprat i 25 meter. Jag tycker Frölander har ett litet grepp. Ruprat är stark på slutet. Gerhard är med. Ruprat är faktiskt trea just nu. Gerhard leder före Frölander. Ska vi få en överraskande seger? Ska Gerhard vinna? Ja, han gör det. Han slår Ruprat. Han slår Frölander. Och han gör det på ett nytt Europarekord. Så var det med den duellen. Ruprat är tvåa. Frölander är trea. Det här går fort. 25 meter simmat. Där kommer första andningen. Och det här kommer att vara ett lopp ner mot 26 sekunder. Mot ett nytt svenskt rekord. Alshammar har det. Det lyder på 26.18. Kammerling fullständigt överlägsen. 5 meter kvar. EM-guld. Och tiden där. Fantastiska 25.57. Vi har ett nytt världsrekord. Det är 25 meter kvar, har Igelström en ledning på 1,5 meter. Det är jämnt om medaljen i övrigt. Bogomozova på silverplats och Kovas på bronsplats. Igelström är på väg mot guld, 10 meter kvar. Europarekordet lyder på 1,07,27.
Hon kan slå det. Ikelström, målgången är bra, men tiden är 1.07.87. Guldtiden 1.07.87. Det är 15 meter kvar bara för Van Alsik och Tyskland. En reservation för eventuella överväxlingar. Tyskland på väg mot guld och på väg mot ett världsrekord. 3.36 blank, nytt världsrekord. Valsamma tar Sverige mål på 3.40.66. Igelström 1.48.38. Sista vändningen. Jokic har greppet. Stefan försöker. Oleska avancerar. Det är 4 stycken och 3 medaljer. Igelström är med. 25 meter kvar. Jokic, jag tycker Emma börjar ta in. Jag tycker Jokic tappar lite av sin ledning. Emma är på silverplats. Olympiska mästarinnan är bara 4. Emma kommer att ta medalj. Jokic kommer att vinna. Emma tar silvret. Och Poleska kommer att ta bronset. Emma är trött. Kan missa silvret. Poleska kan klara Emma. Emma är bronsmedaljör. Nu har Boratsova ledningen. Har fått upp farten. Boratsova kan gå ner. Och en tid under 57 sekunder. Kamelinge före Sjöberg. Kamelinge på silverplats. Nu kommer Jedrzejczak. Kamelin fortfarande tvåa, det är 15 meter kvar. Sjöberg är utanför finalplats. Kamelin kommer att ta medalj. Det blir en bronsmedalj, de kommer inte tröttna helt på slutet. Robsova vinner och Anna-Karin Kamelin är bronsmedaljör. 58-94, 100-del över Johanna svenska rekord. Molin är idag. Ja, för nu kommer Schweiz. Bronset känns säkert när det är 10 meter kvar. Tyskland vinner på 7.59.07. Spanien tvåa och Ida Mattsson klarar att föra Sverige till en bronsmedalj. 100 meter. Bra start på Emma. Snabbast iväg. Men ändå så pass bra iväg så att det börjar bra. Bra början också på Bondarenko. Nu tar Emma över ledningen. Vid 25 meter är hon först. Och nu ska hon dryga ut ledningen lite grann. Och nu går det fort. Det går väldigt snabbt för Emma. Det här kommer att bli en tid ner mot 31 sekunder utan tvekan. Emma Igelström på väg mot sitt andra EM-guld. På väg mot mål och i mål på guldtiden. 31-17. Nytt svensk rekord. Fantastiska Emma!